What is it you want, Your Highness? I want my life back. Bare vrøv, der står i aviserne. Krig, bla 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 bla. Hitler wants to make a move northward. No way. Hundrevis av våre sjøfolk har mistet livet, og de ønsker å snakke om nøytralitet. Og gir dem et påskudd og erklærer oss krig. Kommer tyskerne hit? Norge er nøytralt. Absolutt ingen har lov til å angripe oss. Det kommer. Those poor people. I hope they're prepared. Welcome to the White House. Alla med ögon i huvudet får väl med sig att presidenten är förtjust i kronprinsessan. I have to admit, she's something else. Keep your hands off FD, you hear? Let's get out of here. Ni har ju använt mig. Det måste du väl ha förstått vad det kunde kosta att spela det här spelet. Jag förstod bara inte hur gott du skulle spela den rollen. As you all know, fire spread and Europe is on fire, Franklin. My country.